Där då. Den här kör vi igång. Så får vi se. Jag tror vi har allt uppe framme redan nu som behövs för att köra. Så vi börjar med att skölja ur den här. Som jag ibland glömmer göra. Det är bra att göra det så att det inte sitter saltvatten i den. Det är första advent. Så... det blir en... adventsstake. Kör vi. Ska vi se om vi kan få igång. Jag har inte testat KH nu här på några dagar. Så mitten av veckan någonstans. För jag tyckte det började ligga rätt bra och stabilt. Och då lät jag det vara. Jag har inte känt mig så stressad. Det har legat runt 7,5-7,6. Under en liten period. Så jag tänkte att det borde väl ligga kvar där då, om ingenting konstigt händer. Så vi får se vad som, om det har någonting konstigt har hänt. Jag tror inte det ska ha gjort det. Allting ser ju ut som det ska. Och verkar må bra. Börjar se att korallerna tar lite fart igen i tillväxten. Vilket ju är uppskattat. Det är ju lite grann därför man står här och håller på. Det är ju för att få se det. Så resultatet av det man gör är bra. Ser det möjligen... eller... alltså när jag tittar på det, det kan möjligen vara så att det har gått upp lite grann på något. Om man ska titta utifrån... vad heter det... trenden som var där innan. Så lite uppåt kanske. Kanske. God kväll, Mikael. Jag har köpt fosfatremover, men jag har inte ännu bytt ut fosfatmediet i fosfatreaktorn. Det behöver jag göra också. Det har varit annat roligt att göra den här helgen. Massa koraller. Det är kul. Så, i med den rätt. Så, öppna den där. Whoop! Inte slutgrejerna. Oj. Just det, sånt här, det skulle jag ju köpt ju när jag var på Triton. Det börjar bli lite dåligt med reagens. Hamnareagens. Men det är som vanligt, jag har inte skrivit upp det på lappen, vet du. Då glömmer jag ju bort det. Då blir det ju inte köpt. Då blir det bara massa andra grejer köpta som jag får upp ögonen för. Sånt där godis, flerfärgat godis i påse, med lite vatten runt. Och det hade de ju en hel del fint som jag var tvungen att befria dem ifrån. Kan de ju inte ha sittandes i sina akvarium. Tjena PC! De ska ju vara i mitt akvarium, eller hur? Ja. Nej, det har gått ner lite grann. 130, vilket ger 7,28. Men det är väl det. Det börjar komma i fart igen på lite saker. Så det gör en, ger väl en ökad förbrukning. Men då ska vi ta höja kolsjuan idag. Det var bra. Jag funderade nämligen på om jag skulle sänka den förut. För att jag tänkte den var på väg att gå uppåt lite för mycket. Och det på avspeglas då i pH som bara är 8,36 ikväll. Ja, över 8,4 sist jag registrerade. pH ska inte se ut. Vi skulle ta temperaturen skulle kolla. 25,9 blir den. Så. Ja, men det är ju bra. Då fångar vi inte pH på väg ner innan det har gått ner för långt. Det är därför man ska hålla koll. Det var lite mätningar. Det är ju tråkigt att upptäcka att det gick ner för någon vecka sedan. Då blir det så svårt att korrigera i tid. Så att säga. Så. Vad annat roligt har hänt då?
Ja. Inte så mycket tror jag. Det var rätt så mycket grejer jag pulade med den här veckan. Fick klart golvet här förra helgen också. Eller ja, klart och klart. Det är, nu i alla fall så täcker hela. Men ska jag börja snygga till lite grann runt golvrummar och sånt där. Men det kommer vi vart efter någon gång. Men det ska göras. Där, men då kör vi. Ska vi köra fosfaten direkt nu? Tror jag. Så kan den stå jäsa här under tiden. Jag väntar. Vi ställer den på 3 minuter. Så. Och då kan vi köra den här och så kan vi påbörja kalciumet under tiden vi väntar. Men då går det ju kalcium kanske i värsta fall också har gått ner lite grann. Och det var ju redan lite lågt tyckte vi. Tjena Kim! Du får ju gärna inte gå ner mer när det redan är lite lågt. Men jag gissar väl att det kan ha... Nu glömde jag bort vad jag behövde säga, bara efter tänkte på något annat. Ja, skitsamma. Det var säkert inget viktigt. Jag skulle ha köpt ett nytt kalciumtest också. För jag tänker att det kanske kan börja bli gammalt och det är därför jag får så för lågt. Men, så, återigen, samma sak där. Ingen som hade skrivit upp kalciumtest på min handlingslapp, så då blev det inte någonting sånt handlat. Heller. Så, vi ska ha en sån här, ja. Behöver vi ha. Där lägger vi dem där. Ska vi ha en sån där. En 6. För nu blir det stressigt. Här ska vi preppa innan. Jo. Gör man inte det här innan så blir det ju stressigt att blanda ut det. Och. Det blir inte mer lättarbetad den där saxen med tiden. Dags att byta den. Det har varit länge. Och kör den där så där. Det är liksom... Kommer jag inte hinna. Kommer den där säkert stängas av innan jag blandar klart och så för. Jobbigt. Jobbigt. Kom igen. Blanda snabbt. Ska vi göra. Svårlösligt pulver. Ser jag igen? Någon som inte så? Ja, fint. En adventsljusstake. Det är grejer. Lite kul måste man ju få ha. Jultomte Alien får inte flytta fram ännu. Den kommer lite senare. När det börjar närma sig den tiden. Den stressiga testen av alla, fosfattesten. Nu är jag snart tiden ute här. Jag säger att den här nog är upplös va? Ja, prövar. Så, där. Stå så tar vi kalciumet. Den ska vi kasta. Kalcium. Förhoppningsvis har vi inte dött för mycket. Eller gått ner för mycket. Tänker jag. Där är det. Känns som jag är lite förvirrad idag. Som vanligt. Två 2 milliliter av den här. Där.
Så. Rengöring. Där. Och så där. Jag gjorde ett nytt försök att fragga den där challisen. Jag tänkte att det har jag gjort en gång nu. Så då, nu borde jag ju ha koll på att göra det. Så lyckas bättre. Men det är inte min grej det där. Att fragga challis verkar det som. Än så länge av 5 stycken fraggar som jag har tagit. Så är det bara en som har klarat sig. Jag, 2 anledningar till det är att de blir för små bitar och de går sönder för mycket när jag tar dem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bra, va? Så det är helt enkelt det att jag måste få till ny teknik för att fragga kärlisen. Den växer jättefint. Så jag är inte så orolig för moderkolonin så att säga när jag fraggar, för den växer tillbaka snabbt. Men den är inte lätt alltså. Lite annorlunda mot alla andra som jag har prövat att fragga. Så är den tveklöst den som är svårast. Då ska vi se då. Borde kunna trycka ner en liten bit här innan det händer något. Vad vill vi? Vi vill ha ner den längre, men jag vill minnas att det var... Och vad hade vi förra gången? Kan jag inte se nu. Det var inte 390 eller någonting sånt där förra gången. Då är den där klar. 0,06 i fosfaten. Hur ser man? 0,06. Ja, då hjälpte jag för att jag ökade på. Jag bredde upp. Hej, hej. Hemskt mycket hej, Emil. Jag ökade på timer så att fosfatreaktorn går lite oftare. Så det verkar ha gett lite resultat. Men den skulle behöva gå lite mer. Så pröva att öka på den ännu lite till då. Dra ut det sista ur den där aluminium... Removern som jag kör nu innan jag byter till järnbaserade, ja. Igen. Nu kommer den. Bebisblå. Den är väldigt klent blå. Jag skulle vilja säga att den är nästan så jag vill ha en till droppa här för att den ska bli blå. Precis. För då blev den blå. Men då ser det ut som att kalciumet har gått upp ändå. 0,16. 0,16. Ligger ju rätt bra på 420. Taha! Kom igen. Och så försvann... Numpaden. Den vill jag ju ha kanske framme för att kunna skriva in någonting. Hallå? Vad sa jag nu då? 420. Det är helt okej faktiskt. Med 420. Behöver varken gå upp eller ner. Egentligen. Lite upp möjligen. Men det är så lite så det kan jag säga att testen lika gärna kan visa fel. Så att vi ligger bra egentligen. Ja, det kan bli kul att se ICP:n och se vad den står. Och så där brukar man kunna vara rätt lätt att se när ens tester är dåliga och dags att byta ut. Om det nu kommer fram den här gången och inte posten slarvar bort även detta som jag skickar in. Men det är förra söndagens testvatten måste det vara som det blir. Och då hade jag väl hyfsat lågt. Men det gäller ju att jämföra mot rätt. Som man ser. Och så välter vi grejer. Så. Upp med grejerna. Så.
Där. Thomas på Värmdö hade ingen tid att åka till igår, nej. Jag kan tänka mig att det var en trevlig tillställning. Det var många som kom dit, som jag förstår det. Nej, jag hade... Fasken gjorde jag igår. Ja, ungarna, massa kamrater och allt vad det nu var. Så det blev helt enkelt ingen möjlighet för sånt. Var det många där? Jag gissar på att det kan ha varit ett par. Och då, min fråga är det total nedläggning där eller kommer han göra någonting annat? Det är ju inget litet kar eller, som han har haft. Där, och så, vi ska ha sån där först, ja. Många såna här ska vi ha? Vi ska ha 5 såna droppar. 1, 2, 3, 4, 5. Men... Nu jag börjar se på ena min Acropora Valida som sitter uppe i akvariet. Det har gjort nytta det här med fosfaten och ta ner det. Jag kan inte tänka mig att det är någonting annat. För det som har hänt är att den har gått från att vara lite alltså, mörk ner mot basen. Så det ljusnar upp så den liksom är lila rakt genom hela kroppen. Det är trevligt att säga. Just det. Och de andra börjar också. De andra valida som jag har sittande som börjar också bli så. Inte riktigt lika tydligt som den då. Men den är nog som sitter absolut högst upp närmast ljus. Så den får kraftigt med ljus. 10-15 pers. 4-5. Oj, det är riktigt mycket. Kul. Kul. Det är alltså 20 pers där, det är som värsta happeningen. Det är kanske det vi är lite dåliga på här i Sverige kontra i USA. Där kör man mycket mer sådana här frag swaps och grejer och träffas. Det känns som att vi gör inte så mycket sånt här i Sverige. Vi är för få för utspridda. Det säger vi lite grann egentligen när ett sånt erbjudande kommer fram som att allting bortskänkas, kom dyk upp och se vad ni kan få. Och jag skulle lägga ner. Ja precis, det är frågan lägger man klarar av att vara utan. Ja, det är trist. Men jag menar, då är det så här, då kommer det 20 personer i Sveriges största stad när det vankas gratis. Så jag skulle kunna tänka mig att skulle man ha frag swaps eller liknande så skulle det kanske inte vara så. Första gångerna kanske kom, men sen så tunnar det väl ut. Sitter det 5 stycken där och byter samma fraggar om och om igen. Varför gör jag det här så försiktigt? Jag vet ju att det kommer inte slå om på första sprutan. Därför att det är högre än så. Det är bara att titta. Ja, men titta, där slog den om i alla fall. Det är ju svårt för en saltbutik liksom att hålla igång. Hålla livet. Hålla sig vid liv heter det. Då körde vi alltså... Måste vi beräkna där... 0,9 där va? Eller? Men vad står den på? Nej, där. Titta, det är fel.
Ja, det är nästan likadant. Det är en 1,17. Så lite lägre. Oj, 1,17 är lika med 1,17. 1,17 gånger 1500 ska jag ta. Så det är så här, hjärnan är inte alls med. 1755, men det är i alla fall på väg neråt då. M1. Långsamt, långsamt. 1755. Så försvinner den där numpaden, så kan jag inte skriva där. Den är inte den nyaste i den här plattan. Oj, nu, vad säger du, Emil? Och du funderar på frogswap. Frogswap. Ja, det är lite grodor. Eller frogswap. Swap. Som det egentligen är vi pratar om. Skulle ju vara kul faktiskt. Med någonting sånt. Finns en del ställen där du bor där man kan vara. Okej. Okay. Spontant då frågar man sig... Behöver det vara något speciellt ställe? Eller? Det behöver kanske vara en hyfsat passande lokal, men jag tänker att det funkar väl nästan med vad som helst. Ett vardagsrum till och med. Tror jag. Vilket ju Stefan visade där då. Att det funkar med ett vardagsrum till och med. Eller ja, han kanske har en stor lokal. Det vet ju inte jag någonting om i och för sig. Det krävs lite praktiska faciliteter i alla fall för att göra den aktiviteten. Så, då ska vi höja upp kolsjuan, va? Så har vi. Vilket gör att vi går upp till 33 på ettan, tvåan och 66 på 3AB. Så, det ska vi vara, va? Så ökar vi den här också, 33. Så vi följer kurvan på vad vi har 3AB på. Så, då ska vi se. Nu vill jag titta lite grann på värdena, hur de har rört sig. KH neråt då lite grann. Men det är på... Vad är det? På fem dagar sjunker från 7, eller 4 dagar, 4-5 dagar från 7,6 till 7,3. Så det är inte någon lavin direkt. PH ligger stabilt bra. Nitraten har inte testat på länge, men den är ju för det mesta odetekterbar nästan. Just det, vi skulle vrida upp den där också. Sion. Okej, jag fick ett resultat på 450 förra gången jag testade Sion. Så jag har ju droppat 30 ner. Men jag tror att 450 måste vara en konstig mätning. För den mätningen innan var 405. Typ inte hemma hos dig, Emil. Nej, det är litet. Ja. Ja, det behövs ju lite plats i alla fall. Så är det. MGT är fortfarande upp genom taket som vanligt. Men, skumt med Sion där. Ja. Och som sagt, ska bli intressant att se svaret på ICP:n. För det där får man ju bättre koll. Och nu har vi höjt det och vi har gjort det där. Och då är vi klara. Tror jag. Det är inget mer att göra nu. Den här ska vi ställa ur. Den ska vi inte glömma bort. Den har väl en förstörd kuvett. Så den där ska vi se till att skölja också från saltvatten. Så, lite sötvatten. Så, rengör vi också. Det behövs. Rengöring behövs.
Så, och så upp med den där. Tömmer den där också. Då behöver vi inte ha kvar vatten i. Och så ska vi skölja ur byttorna. Så, då är vi klara. Så, tack för sällskapet. Och det kanske blir fortsatt diskussion runt några potentiella frog swaps. Frag swaps. Grodbyten. Det låter bra, Emil. Någon måste ju börja planera, så man får ju se vad det kan bli. Ja, men ha en bra kväll hörni, och så på återseende helt enkelt. Tja! Ska vi se här om... vi tar med det lite grann. Så här. Gör jag det rätt här? Det gör jag. Så. Kan man gå där och stå och torka på den här platsen där istället. Men nu är det klart för idag. Så. På återseende. Helt enkelt. Men jag vet som vanligt. Där. Och så vidare. Massa spännande grejer. Vi ses. Yeah.